Oh shit. Jag är lite ont på detta. Är det folk där? Kan jag komma? Ja, du kan komma. Han är bra på att blocka den här jäveln. Ska jag hjälpa dig eller? Han skjuter lite på magi så du breakar hans stance. Men så hoppar han precis. Akta. Ah, nej, nej, det är det. Hey, fuck. Alltså mannen. Alltså jag pallar inte det spelet alltså. Mannen. Alltså.